We have a fighter from the Siam Muay Thai. And hell, Siam Muay Thai. And kille som har tagit IFMA VM-guld 2012. Och nordisk mästare 2013. Och han är tillika flerfaldig dansk mästare. Så det låter någonting det. Och jag ber att få presentera Josef Asui! Ifrån Drakstadens Muay Thai, Sundsvall. SM-silver 2012. Killen i fråga är 22 år. Har gått 18 matcher, det är inte dåligt för 22 år. Till och med att få presentera King Fan! Fight!
Blå ringhörna.